morgon på er och välkomna till ännu en vlogg. Idag, nu ska vi tänka, idag är det torsdag är det, och klockan är strax innan 11 och jag är nu på väg till gymmet. Jag ska göra ett benpass är tanken. Jag var lite seg upp idag. Jag hade lite så hals, alltså det är så svårt nu för att vädret är så såhär. Det är varmt men sen så är det ändå lite kallt ibland typ. Och speciellt då när jag är i stallet på kvällen så blir jag ju väldigt varm när jag rider och så här. Så att då rider jag med en tröja bara och ingen jacka eller så. Men då blir jag lite kyl och sen så ifall man svettas och sen så är det lite så här att man blir lite kall. Så känns det typ lite att man börjar bli lite sjuk typ. Men jag är inte sjuk. Men jag kände lite i halsen i morse. Jag vet inte, att jag sa, oh, det var kallt igår i stallet. Ja, det är så classic liksom. Så sen när man står i stallgången och hänger typ som jag. Alltså jag fan inte varför jag alltid gör det. Jag bara står i stallgången, utanför Memphis box och bara gluppar när jag står och äter. Och då blir jag kall. Ja, jag borde ha en jacka på mig då kanske. Men nej, det går inte för sig. Jag ville gärna göra en glasstest glassarna som har kommit i år, så att jag ska se om jag kan få med Carl på att åka runt och leta lite glassar idag. Så man kan göra den här glassvideon snart. Att jag älskar glass. Det är så gott. Det blev ett alltså ganska lugnt pass. Åh, jag är jättehungrig. Nu så ska jag svänga förbi ICA Maxi. Carl har beställt en dricka av mig. Så det måste jag köpa. Och sen så ska jag passa på att kolla vad det finns för glassar på ICA Maxi. Ja, jag ska kolla i alla fall vad det finns för glassar på ICA Maxi som är nya. Så köper jag med dem hem. Men alltså de kommer ju dock typ på riktigt smälta i bilen. Jag skulle ha haft kylklampar, det är det. Ah, ja, YOLO. Oj, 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 vad det här inte var min dag att vara på ICA Maxi. Alltså stor marknad, eller man ska säga stor affär. Alltså det var så mycket folk. Och jag skulle verkligen bara ha några saker. Jag skulle bara ha några glassar. Och en dricka. Alltså jag kommer mörda min mobil på det här viset. Alltså jag skulle bara ha några få saker. Det var så mycket folk, det var så mycket kö. Det var denna kassa och det var bara stå där och gilla läget liksom. Och sen, alltså när jag packade jag bara tack och lov, äntligen nu kan jag sticka härifrån hem, äta min lunch, jag är så hungrig. Nej men då fastnar ju hela kassen i den här mellandelen mellan de olika filerna. Alltså inte jag säga de vad det nu heter. Ja, alltså jag drog, alltså den satt alltså, det var verkligen jag och den personen som var på andra som höll på att packa sina varor och vi bara liksom höll på att dra ur den här skiten. Alltså jag bara jag vill bara ha min lunch liksom. Men jag har hittat lite glassar. Ja, vad var det? 4 kanske. Från GB. Så ska jag och Carl och ja, vi ska gå in på Willys och åka runt lite. För vi behöver någon, det var en till från GB. Och sen så behöver jag från Sia och Triumfglass. Så det är det som är nästa mission idag. Och alltså jag såg att, för jag har beställt en läsplatta. En Kindle. Jag vill ha en sån i flera år men jag bara. Men alltså nu har jag beställt den och den finns hämt ut. Just det, ja. Så det får jag göra sen. Men alltså prio nu är liksom komma hem, äta lunch, lägga in glassarna i frysen. För jag har inga frysklampar liksom. Klampar. Nu har jag fått lite lunch i magen. Och jag tänkte att vi ska prova de här produkterna. Du behöver inte stänga av. Den stängdes av för att det var slut. Aha.
Jag tänkte att vi ska prova de här som jag fick i pressutskick som jag öppnade i förra vloggen. Jag är jättenyfiken på att prova de här. Och jag tänker just eftersom att jag generellt inte brukar gå så mycket med smink på vardagarna. Så jag har bara dock inget bra ställe att ställa er på. Jag tänkte i alla fall att det kan vara alltså, väldigt nice produkt just med det här bronze serumet. Så jag börjar med att ta en toner. Och den här är från Forever. Jag fick också den i pressutskick. Och sen tänker jag att vi börjar då med att lägga den här triple antioxidant serumet. Den här kommer jag verkligen att använda i sommar. För den skulle hjälpa typ mot hur den inte skulle skadas av solen. Typ. Den har stökat i mig här bakom. Mm. Och sen så ska vi då gå in med den här. Bronze Glow Serum. Jag har för mig att de har haft någon annan av de här. Fast en ljusare färg. Som var också lite så glow. Jag tror att jag har den. Jo, för det var något annat släpper jag för mig. Något av de första typ. Jag tror jag har den i min låda någonstans. Men det är ju väldigt trevligt att ha någonting som bronsar upp lite. Och fräschar till den lite just eftersom att jag inte brukar gå så mycket med smink på vardagarna. Och sen så ska vi gå in med SPF-krämen tänker jag. Den här kombon kommer ju vara asnice i sommar alltså. Okej, nu ska jag låta det gå några minuter så att det kan få sjunka in. Look at my face. Så glowigt. Superfräscht du. Ja, det här gillar vi. Hallå allihopa och välkommen till denna dagens video. Idag ska vi hitta glass. Vad du kan. Ja. Så har ju rutin. Nu så ska vi leta lite mer glassar. Jag har verkligen svart under mitt öga. Jag har ju 4 och 5 GB. Och sen så behöver vi lite Sia-glassar och Triumfglass. Vi ska gå in på Willys. Garage. Och typ Prime. Mackar är bra. Vad har du gjort? Oj, jag har typ inget batteri. Oh, I can see some news. Oh, det är massa ju. Okej. Dolce. Jag läste hot cola, men det stod med. Där är den där nöt. Oj, den var inte. Den? Nej, den. Ja, ta den. Har du tagit den? Nej. Du får... Men varför tog du inte andra hållet? Jag har långa armar. Den är ny. Snicker, ser vi den? Där borde det snicken. Den ska vi ha. Och... Ja, bra. Och den. Och snicker. Och sen... Vilken mer är ny? Kanin. Oh, det är den. Den tar vi Lisebergkanin. Ofta de ägdes. Och sen ska vi ha Magnum, den där. Vegan. Men, Raspberry Swirl, vegan. Det verkar inte... Den är inte. Alltså är den här ny? Det är en dubbel. Men det står inte... Den finns inte med. Mr. Monster. Ja, men de har jag tagit. Okej, så då har vi dem. Vilket märke var detta? Triumfglass. Okej, nästa stopp är då Prime. Så att vi har bara några glassar kvar. Det gick faktiskt otroligt smidigt. Det är en glass, den som jag ringat in från Triumfglass som vi behöver. Oh, jag fick... Ser du vad jag har fått för upphämtning? Och sen så behöver vi... De här 4 och de är från Sia glass. Så Prime har väldigt mycket glassar. Oh, så jag hoppas att alla finns här. Och sen så ska jag också hämta ut paket när jag väl är där. Så det blir jättebra. Så får vi väl helt enkelt ta och filma den här videon imorgon då, Carl. Ja. Tänker jag. För att idag blir det lite tajt för jag har middagsfodring i stallet. Jo, men de har dem. Den ska vi ha. Den här ska... Eller vad var skillnaden? Den är någon superhjälte. Är den också nu eller? För det är en annan variant av den tror jag. Choklad, kaka och sen nötkola. Jag har den nu. Jag har den nu? Ja. Nej men du, här är den.
Det var alla. Så ja, boys and girls. Ja, här har vi att göra sen då. Ska vi se. Det här är då mitt skal. Ska det vara. Korrekt. Korrekt. Okej. Okay. Det är ett genomskinligt skal. Och sen en liten sån här popsocket. Så man kan ha den så här och läsa. Så nice och så söt. Jag har också beställt klistermärken. Men de kom inte i det här paketet. Nej, det gjorde de inte. Jag hoppas att det här var rätt size nu. Det märker vi när den kommer. Den ska komma idag. Jag har skrivit ut lite lappar med adress som jag ska sätta på mina selfiepåsar. För jag har ju upphämtning idag. För jag missade den i förra vloggen. Samt. Ja, så jag ska sätta adress på så att de har koll på att det är mina påsar. En runda, vi har en ganska rund, en liten lagom runda nära stallet som har lite så klättring här. Så att nu står Memphis och får käka lite. Ja, ville bara ta det lite lugnt idag. Han reds på banan 2 dagar i rad. Så tänkte jag att det här blir perfekt. Och Carl har tagit emot min Kindle så att den ska vi öppna när jag kommer hem. Alltså jag är så taggad, verkligen. Så det ska bli jättekul. Eller hur Memphis, det ska bli så roligt. Okej, okay, så taggad. Okej, okay, let's open. Kolla. Okej, okay, let's unravel this beauty. Nu hoppas jag verkligen att skalet passar. Alltså den är så liten och söt. Jo, det kommer passa. Alltså det är som en liten mini iPad. Titta. Nu drar vi den igång här. Kolla. Och det som är så nice då med en sån här. Alltså det här är en läsplatta till er som inte vet. Det är liksom ingen iPad. Och grejen är då att den här kan man liksom läsa i strålande sol. För att det är liksom, det är som att det är nästan som ett papper. Jag har ingen aning hur nu. Jo, här. Och så ska man välja språk här. Så att det är ju touch på den. Men det är ju det att det är liksom. Men jag är inte alls i. Ja, nu är ju frågan vilket land. Ja, det löser vi snart. Sätta på skalet i alla fall. Ja, så att man kan ju liksom läsa med den här i strålande sol utan att skärmen blir helt mörk liksom. Så som det blir med en mobil och den blir helt överhettad. Så att det är asnice. Och här har vi då mitt skal jag har köpt. Och jag har beställt massa klistermärken som jag ska sätta på här. Och sen så då popsocketen så kan jag läsa så här. Nu är frågan, det finns ju inte mitt land här, men jag får väl ta engelska. Men sen grejen är att då vill den att jag ska välja antingen United States eller United Kingdom. Ni laddar det. Så då ska jag koppla här till mitt Amazon-konto. Och ja, så laddar man ner böckerna här helt enkelt. Hur nice som helst. Ska vi se, fick man inte med någon laddare? That's on. Jo, här. Kolla, Carl. Gött med lite mat i magen. Nu så ska jag ta och hoppa in i duschen. Jag behöver tvätta mitt hår och så. Vi ska ju filma glasstestet imorgon. Så det ska bli jättekul. Men det här behövs ju göra något åt. Oh, gud. Alltså det är skönt ändå för klockan är 8:30. Och det är skönt ändå att man har gjort stallet tidigt idag.
För det är inte jag som är insläppt liksom. Nu ska vi se, jag ska... jag ska typ lägga någon annan... Nej, inte ansmask. Hårmask typ. Mm, och bara stå i värmen och bara gassa. Mm. Alltså jag borde dö. Alltså såhär i duschen. Jag bara, nu filmar jag ett klipp när jag lägger på min hårmask. Så inser sen att nej, det här var ett schampo. Åh Jesus. Ja, nu har jag i alla fall tagit hand om min hud här. Och jag har lagt den här nej, det var fel. Den är inte alls. Jo, den här la jag innan, så var det. Det här är en mask. Den la jag innan duschen. Samtidigt som att jag hade rosmarinolja. Detta är en AHA, BHA, PHA face mask. Så den hade jag innan. Och sen efter när jag hade lagt serum så la jag på den här masken. Den heter Daily Firming Mask. Och den ska man bara låta ligga på. Så då tänkte jag, då passar det bra att ha den under natten. Mm. Mys. Och kolla på Lackis nya video. Jag älskar hennes backpack. Bloggar. Som jag inte har sagt det tillräckligt redan. Väldigt supertrevlig mot de här nya tjejerna. Ni är jättefina och vi är väldigt, väldigt, väldigt glada att du fick mig att komma hit. Varför sväljer du inte? Det här är skitmycket vatten. Operation Erik ska överleva Robinson. Gaspi. Hej. Är det Robinson? Ja, det är Robinson nu. Titta på dem. Jag har nu läst lite granna. Boken jag läser nu är... Nu ska vi se. Den här. Prince Harry. Är en liten bit in i den. Den finns ju att köpa på Kindle. Men det känns helt onödigt. Eftersom att jag redan har den. Så jag får läsa den här. Och sen kanske typ jag funderar på om jag ska börja på någon bok. På Kindle. För att jag vill ju prova på att läsa på den också. Och jag vill läsa andra boken av. Den första heter ju It Ends With Us. Och den andra boken heter väl It Starts With Us kanske. Ja. Det var den boken som var så himla hypad och det kom ut en uppföljare på den. Så den vill jag gärna läsa. Så jag tänker att jag kan ju läsa, ja men typ, den här boken kanske jag kan läsa på kvällen. Den andra kanske jag kan läsa någon gång under dagen. Ja, jag får se hur jag gör. Men jag är ju väldigt sugen på att börja läsa på Kindle. Helt enkelt. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon i alla fall. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!